Står du stilla snabbis? Får massa igång. Jag håller på att svimma. Är du klar? Eller, inte svimma. Laddar, spela in. Go! Aha. Här nere då? Nej. Nej. Ah. Okej. Okay. Är det för någonting här? Det är templet, nej. Jag lovar. Det är templet. Alltså. Du... Men vad... Simpsson, ja men... Jävla knapp. Så. Nu ska du lära fan gå och komma in, eller? Ah, nice, det slutar. Okej. Okay. Går ner här, typ Indiana Jones tempel. Okej, okay, de här ska jag ju hoppa över. Inser jag ju. Oj! Oh! Nice. Inte så bra hoppa över. Vi får sätta den i Adventure Mode igen, så han kommer upp hit. Ah! Nu får du börja om, Inga. Nu får du börja om. Okay. Hey, jag sa det där, teleportera han till... Jaha, du. Okay. Wow! Wow! Ah! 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 Det var en riktigt clever trap. Jag tror det. Om man går på den så kanske man ser vad det är, ja, i falluckor, men nej, det funkar. Det är precis som vi har lagt upp det. Det är precis som. Tanken var, wow, att när du har satt den här första falluckan så sitter du där och bara, det här är förmodligen samma sak. Det är precis sen samma sak. Det är sand och så krävs du. Ja, precis. Jävla coolt. Kolla. Men däremot om du bara kutar så hinner du förbi. Ja, precis. För och här i den här fällan så är det ingenting. Förutom ovanför dig. Så det är... Ja, nu hoppar jag. Det är lugnt. Alltså. Vi har ingen mer tyvärr. Längre så har vi inte kommit. Men det är... Vi har byggt det här för... Halvt för dig. Jag vet inte om vi vet hur den... Vad är det som tar bort de där uppe då? Vill du se? Eller som flyttar? Vill du se? Passar du? Ja. Häng efter dem. Och här var det en massa grejer. Vad är det här för någonting? Ja, ah, det är sådana som... Pistonger och redstone repeaters. Eller delay. Ja, repeaters. Det enda jobbiga är att du måste ju typ ladda om de här sandfällorna. Japp. Och sen så är det bara... Det är riktigt nice att du filmar på. Vet du. Och om du kollar, det som händer är att den puttar ut sanden i kanterna. Ja, och så... Ja, just det. Så öppnas den här sen och så ramlar ner. Kul att jobba med så här. Den släpper första lagret sand först på dig. Efter 2 sekunder så knuffar den ut den andra 2 lagren. Och efter 2 sekunder till, i och med ett sandblock och sönder när de blandar på knappar. Dubbeltappa. För mig har satt det i creative. Aha. Och sen efter 2 sekunder till, i och med att sand förstörs när de landar på pressure plates, de knapparna man går på, så skjuter okay. 2 andra pistonger ut block i huvudhöjd som kväver dig. Mm. För att göra något så enkel som möjligt att ladda om och så. Mm. Jag tycker rutinen är ganska bra. Nu ska jag fortsätta med min awesome sting. Ah, just det. Så gick jag på den första. Men det var ju lös. Men visst är det clever? Att först så förväntar man sig att den första trappan ska vara likadan som den andra trappan. Eller, jag har öppnat hålet så du kan flyga upp igen. Nej, jag tänkte kolla vad det är här under. Vad har ni här då? Vi försökte fundera på vad man skulle kunna göra. Man skulle så här liksom att man kan släppa folk i lava och sådana saker, men då sa jag att det är förmodligen läskigare om man släpper dem i ett hål så de ramlar ner och dör. Men... Och då när Berg grävde ner så här 10-15 block senare, så då hade han slått igen Abandoned Mineshaft. Ja, precis. Det var lite så här passande, alltså att hitta en sån på samma gång. Ja, så det här har inte ni byggt då? Nej. Coolt.